Det blir inte mer. Har du haft roligt? Ja, jag har haft så jävla roligt. Hela sommar, två år och allting. Det känns som igår. Ja, det gör det. Man är gottfärdig, man har... Ja, finns. Ja, men vem vet, det kanske blir med. Vi kommer tillbaka någon gång. Ja, man vet aldrig i framtiden. Exakt. Här får du ha en god söndag. Ja, det är samma du. Ja. Hej då, kompis. Nej, Oh. Det är så roligt att se för dig. Ja, kul att se dig. Va? Ta hand om dig. Ja, det är samma, ja. Det är samma. Idag fick mycket gjort. Ja, det har nice du. Jag har allt här nu, ja. Du har snus och gurka, gifflar. Ja. Ja, du har allt. Ja, vad bra. Om det fattas något så är det bara här. Det är bara att komma. Ja. Det är för nyckeln ligger, va? Ja. Ja, det är stöjden. Då hörs vi. Hej! Hej! Men de kortade där. Precis det här jag var orolig för. Tänkte att en fackman skulle bygga ihop ställningen så att... Att de både skulle ta hit dem och bygga upp det. Ja. Jag vet, vad är det jag betalar för? Är det liksom bara materialet? Är man så händig som man kan fixa brädor så högt upp, då kan man också bygga. Det är det så de tänker? Mm. Att det kommer inte någon som, jag har aldrig. Ki fick dem. Simon! Det är pappornas kamp. Välkommen till Dela Kassa. Vi kom hit nu tidigt och Kristoffer har fått problem med gylfen direkt. Nej, men idag skulle vi ju då rätta till alla fel som vi gjorde förra gången då. Ja, jag ser att ni börjat rätt friskt, bara ja. Bända loss brädor och sen har ni inte satt upp några nya utan bara ja, satt en papp. En klassisk Joel-misstag. Hur många plankor ska jag ta åt? Alla! Alla! Men vi kommer inte hinna. Vi har inga nya. Men det känns som vissa av dem är lite ruttna som är kvar också. Ja, så man kan nog fortsätta om man vill. Men då tänkte jag, den här liften vi hade var ju livsfarlig, så jag tänkte att vi tar en ställning idag. Ja. Men problemet då var ju då att... Vi ska bygga den själva. Vi ska bygga den själva. Och den är inte byggd, så det kommer ju ta halva dagen, gissar jag. Och sen andra, plocka ner den. Plocka ner den. Ja. Så det blir nog inte så mycket gjort idag heller då. Men vad gör de om vi inte plockar ner den? Det gör vi inte. Då plockar han ner den. Alltså jag kommer... Ja, vad ska de göra? Med liften så sa de, nu måste dra upp liften. Det gjorde vi inte. Dra upp? Ja, den stod här nere så sa de. Ja, du måste dra upp. Ja. Och så bara skett ni ner. Ja, och så ringde de. Och så svarade jag inte. Det är det ingen säger till när man är liten. Jag ska bygga en liten en tesalong. Ska jag bygga. Vitt från punschveranda till tesalong. Ja, jag såg den är tom och nästan redo att inredas. Mm. Och sen ska vi byta ett fönster och så ska vi byta lite fler plankor där borta. Så det är egentligen det är mycket på agendan, men jag har ju lärt mig nu att inget blir någonsin gjort. För alltid. Du har gjort massa, jag ser. Du har målat hela vägen. Men inget blir någonsin klart nu. Inget blir klart nu. Nej. Vi är aldrig klara. Nej. Är du välkommen till världens sista Della Casa? Tack. Hur känns det? Det känns super. Vi lägger det här pusslet. Men jag vet inte vad vi ska göra. Hur man ska göra? Jag är väl som Joel. Jag fattar typ. Men han gör det i alla fall. Jo, men jag hade ingen handstyrka. Nej, det var ju synd. Det är ett hål där uppe, ser du. Ja. Det ska täckas med plankor. Ja. Arbetskläderna. Oanvända. Vi kryssar dem så, va? Ja. Då tar jag den först den här gången. En meter och sen lägger du bara den där emot. Så ja. Exakt så. Ja. Nej, du måste trycka ut dem först. Så bara lyfter det rakt upp, exakt. Jävlar. Det var kanske så snällt att sätta dem. Jag är inte så lång. Olle, du är längre än... Ja, men jag kan hoppa upp. Absolut inte stabil.
Åh, duktig människa. Åh, vilken duktig människa. Hur är läget med er? Hur är läget? Det är bra. Det går bara. Är det du som tar hit sån här skit eller? Ja, nej. Nej, nej. Varför skulle du ta hit alkohol? Aldrig livet. Jag dricker fan ingenting. Nej, nej, det är rätt. Cola eller kaffe? Ja, det är som jag. Ja. Och lite brännevin, va? Ja. Olle. Jag. Nu ska vi pussla för vi har inte en så 4 meter lång planka. Ah. Vi får ta många. Har du mätt dem nu då? Nej, det behöver man inte i pussel. Jo. Jag har kaffepenna. Ja, det har du, kolla. Nu ska vi se här. Då ritar jag på ett ungefär. Ja, det är tjena, tjena. Om det är inte lätt att såga där. Det är inte lätt, nej. Nej. Det är så gött att ha tån precis där liksom. Ja, där ja. Redo och... Ja, där ska den passa, ja. Men den har matchat in den här, men jag vet inte vad det är här bakom. Det är väl inte det. Fuck. Kan du det här, Ralle? Vadå? Det är stenen som är vägen. Jag tror vi måste såga den också. Ja, får du penna? Ja. Men har vi någon yx eller någon spett? Ja, exakt. En kniv går inte så bra. Så går exakt, finns i källan. Snabbt förklara vad det var. Jag ska bara försöka ta av plankan lite här så att den matchar. Jag tänker det är lättare än att såga i den delen. Det här är ett sånt tillfälle där man borde säga att det här är inte en bra idé. Det hade varit smart att göra så. Nej, jävla! Vi hade inte så många plankor. Jävla. Nu måste vi bara... Ska vi ta av den där istället? Ja, vi gör så. Ja, det gör vi. Ja. Sågen då? Ja, det har han. Simmer den. Så du vill ha en liten tå? Alltså, vill att du sågar den till sprickan så. Vad till sprickan för dig? Ja. Alltså, jag ska ta bort den biten. Ja. Så du försökte bryta av en liten? Ja, du slår med en yxa. Ja, ja. Jag trodde att den skulle gå igen. Ja, här, det är mycket kvistar. Ja, det var det. Ska den vara så? Det är bra där. Spela. Så att du kommer in till sprickan också så den går av. Ja, det är lite så. Ja, perfekt. Vad har du gjort? Ja, ja. Nu är det rädd. Men vänta nu. Ja, vilket spel. Ja, men det gör inget. Jo. Ja, håll den där. Ja, men det blir... Det kaffe blir jävla fint annars. Så. Tror du det blir jävla fint? Ja, för fan. Ja, ja. Ja. Nej. Men om man spikar... Var har vi hamnaren då? Vi får banka in den ungefär. Ja, det... Oh! Man vet inte med dampungar. Ja, vad var det som du gjorde som var så jävla coolt då? Fan jävla Olle! Så filmar han inte det! Vad missar ni nu? Jag vet inte ens vad han babblar om. Nej, jag tog bara en enhandslyra innan. Jävligt. För första och sista gången i mitt liv. Och var du där och filmade med Olle? Nej. Vid det tillfället som det kunde varit värt att filma mig för första gången och antagligen sista, vad var det? Vad var du när det hände? Ja, ja. Alla vet vad det var när det hände. Den, nu får vi tänka, den ska vara upp, den ska ligga mot. Ja, men det är så, där ska den vara. Titta, nu spricker den rakt också. Jag vet inte. Titta vad fint. Ja men kolla där. Hur kommer det springa? Ja, jäkla vad bra. Ja. Det är klart att det kommer att springa. Åh, kolla! Ja! Vänta, jag får... Bröjt blott. Så ja! Det är så man bygger hus. Nu ska vi se här. Titta, Ralle! Aj, så satan jävla buske. Banka in den också då. Så brädan för... Nej, fan! Ja, ja, vi tänkte ju vitt längst mot dörren då, men... Ja, men vi gjorde fel. Jag måste hålla här. Ja, ni gjorde fel bara. Ja, ja. Så vi betalade. Ja, men kolla, det blir jätte... Och sen målar vi skiten då. Vi har ingen mer färg. Nej. Nej. Vad är den sista delen av kassa? Den sista delen av kassa är väl att vi ska göra färg den här panelen då.
Lite uppsluppet kanske. Nu visade det sig att vi inte hade tillräckligt många plankor. Eller? Det var, ja, lite, en jävligt klassisk del. Men det brukar inte vara mitt fel. Idag var det lite mitt fel. Okay. Simon frågade mig om det fanns tillräckligt. Så jag bara, ja, absolut. Det gjorde inte det. Annars var det ett bra stämning tycker jag. Men nu känns det verkligen som att vi inte hunnit med ett skit den här säsongen. Och sen känns det lite ojärda typ så här. Nu ska vi bara åka härifrån. Lämna. Sen när vi är färdiga då. Det får vi så se. It's a wrap liksom. Ja. Det... Den ena ska vara 215 lång. Och den andra ska vara 205 lång. Se som han snickrar nu. Jag ska hjälpa dig mäta. Vi råkar veta att de är 217. Så att det kommer vara ett... Vill du kan den få torka lite? Kan vi spika upp de andra så länge? Nej. För då kommer man hinna börja måla på dem. Ja, men exakt. Vi måste anpassa oss till tempot. Galningen, skulle jag säga. Är det chippen som är galningen som vägrar sluta måla? Det är som kaminmannen, men målarmannen. Det måste bli rött, allt måste vara rött. Nu måste det vara rött. Och nästan. Vad var det? Vad skulle du? Det ska vara 175. Men det är okej. Okay. Så... Vi ska ändå sätta en över vid fönstret. Jo, men vi behöver alla. Vi kan få oss lite. Så den här får vara 165. Mm. Okej, okay, men hur många brädor har vi nu då? Som ska upp? Är 6, 7, 8, 10? 8 stycken. 8 stycken. Det var 8 med den höjden och bredden kanske heter det. Och de här är lite mindre. Så det kanske blir 10 ändå. Okej, okay, då räknar vi då. 1, 2. 6. Kan. Innan du slänger eller något. Så kanske den här blir bra till slut. 8. Just det. Ja, det kommer nästan gå. Hur går det för er där uppe? Jo, oh, jag har haft några små nätfel. Ja, vi lyste det med våld. Ja, man det slog i. Fan vad du fick. Ja, och våld då. Mm. Går igen. Så hålla, Johan. Tror ni löste det någonstans? Nej, nej, av. Inte helt, alltså det ser det är inte... löst och löst. Alltså, nu tar vi en bräda som är lite fel. Men det måste täcka så det inte rinner i vatten. Det gör det säkert inte. Bra. Det är mycket svårt att tänka på det här. Det kanske ligger något ord där då. Det kanske kan blåsa, det kan bli vacker musik. Vem kan segla för utan vind? Vem kan skiljas från vännen sin? Utan att fälla tåg. Mattis, så gick det med den lilla stumpen du skulle såga till? Det. Har du redan gjort det? Nej, det gjorde han. Men vet du hur mycket vi skulle såga? Nej, det vet jag inte. Jag sa ta ungefär 5 cm. Fittsaft. Vad ska vi göra åt det då? Ingenting ska vi göra. Vi får spackla. Vi får spackla den, ja. Ja, ni är i princip färdiga här nu då. Ja. Du, det ser inte så jävla dumt ut med lite rött där nere, tycker jag. Jag tycker det är så bra. Varför inte? Kaffe som sprutar och sånt. Fokskum. Det har vi nog kanske. Ja, det har vi. För vi använder det än. Ja, och sen kaffe, när det stelar så kan vi skärva av. Och så blir det fint och så bara målar sig sysen inte. Ja, det, det har jag gjort för. Joel, har vi fokskum? Visst hade vi det förr? Vi har en cap. Kan vi på. Men tror inte vi det sista? Vad är det för cap? Jag vet inte vad det är för någon cap. Jag har fått något som jag kom från. Urda. Är det inte? Är det? Ja, kanske jag. Nej. Nej, jag ska bara wow. Oj. Var vänta, har du lembabrödet? Hade vi någon fotskum? Nej. Nej. Jag vill verkligen inte vara sån, men hur fan går det? Till skillnad från förra gången när vi bara stod och tittade och väntade på att någon skulle säga ett mått. Ja. Vi gick direkt upp och mätte, höftade. Och nu bara kör vi. Så att alla plankor ska vara klara tills vi börjar spika. Men varför kan vi inte börja spika nu? Varför spikar vi? Sa du något? Mm. Jo, men för att de har ju spikat där. Vi har ju en hammare. Just, så det hade ett svar. Ja. Snyggt. Jag tror du skulle sätta dit mig. Mm-hmm. Ja, men jag fick ju skit för det. Jag bara, men det golvet är dåligt, det är hål i golvet. Och sen men det här ska var jag Jonathan och de här. Bara, det är inte alls fel på golvet. Är det inte fel på det här golvet? Ja, det ska det vara så mjukt? Nej, det så vi tar bort den skiten. Så det var öppet neråt i första hand. Vi kan lägga lite kunkor.
Här ska vi bygga en liten, vi började i att vi skulle göra en liten punschveranda, men jag tror att vi ska ha en liten tesalong här i det lilla. Ja. Men att vi ska ju, egentligen var planen att vi skulle plocka bort hela den här tillbyggnaden. Just det. Som jag tror inte tillhör huset från början. Men eftersom den här väggen inte känns som en yttervägg så behåller vi det här. Det är ju liksom, den är byggd som en yttervägg. Det är bara att den inte, vi har inte gjort utsidan så. Det är inte så fint. Ja, det är väl framförallt golvet som är ett problem. Det går, jag tycker vi ska bryta upp det här och se hur det ser ut under till. Ja, man kan ju också lägga... Man kan bara lägga plankor på. Det är lite som vi har jobbat. Det är ju inget viktigt rum på något sätt. Det kan läsa, alltså den här dörren är inte heller fin. Så ska ju inte en dörr se ut. Ja. Vi kommer inte sätta in en ny dörr. Men jag antar att det är bara hål rakt ner till marken. Mm. Då är det ju klagat på från början att, att man kan sticka, man kunde trycka armen rakt genom golvet liksom. Mm. Jo. Det är ett klagomål man kan ha, absolut. Det är snickare, vi är inte trollkarlar. Men... Fan, det är kul att lura mig med den utstyrslan. Jag är snickare, inte trollkarl. Men vi kanske behöver en kofot. Har vi en kofot? Och den är den här filmaren. Den filmar jag. Kacksäcker. Är det bara jag eller är ställningen helt för jävla sned? Man vet inte om det är ställningen eller huset som är snett. Det är sant. Det är faktiskt hugget som stucket. Det är vackert här uppe på. Så länge man lever. Ni brickar upp golvet här, ja? Ja, det kommer vara ett hål rakt ner till marken. Det gör ingenting. Det är som en inglasad veranda. Mm. Då kan det vara lite hål. Jag kan inte bara slå kulen här då? Ja, det kan slå sönder. Så ja. Så ja! Nu, och nu, bräck! Bräck! Ah! Michel, varför lämnar du mig? Ja, så kan man också göra. Så kan man också göra. Den är mörken. Ah! Ja, det är bra, Ralle. Han också skiss med sig. Åh, jävlar. Vad är det ens för? Det ser ut som 1000 lager papp, men det kanske bara är gammalt fuktigt trä. Det är ett gammalt trä från 30-talet. Ja. Jag kan ta bort. Ja. Ja, det är ett litet mellanrum här. Jag vet inte vad vi ska göra av det. Det är inte hela världen om det jävlar vad... Nej, men det vet man gör kanske. Om man tar bort den här rälja där. Och sen kanske bygga mer. Kanske ta planka och bygga. Bygga så. På lite. Men man ja. Kan göra det. Men vi börjar med att sopa ut all jävla glas i bord. Mm. Mm. Och då... Ska du måla nu? Jag tänkte det. Okej. Testa om det går eller bara kleta på oss. Ja, nej, nu gjorde jag det. Vi kan ju måla golvet också. Ja, det hade ju varit underbart att se en inredd tesalong innan vi åker. Ja, men det ska vi hinna. Men vi skiter i att måla golvet. Ja. Det får vara lite droppigt. Vi lägger en matta. Ja, precis. Hur är det med Ronny, Ralle? Ja, och han mår bra. Ja, det är det. Ja. Kommer han. Så jävla vana. De har tappat livslusten helt. Jag vet inte vad han gör så jag fixar så. Right, så det har gått från punschveranda till tesalong till... Opiumvåla. Ja. Ja, man målar allting rött. Det är många som blandar ihop opium och rött med falu. Ja, det är misstag. Där är... Nej, det finns ju ett enormt hat. Men kaffe... Ja, det är men det. Ska även derivaten. Ja, nej, det är tråkigt. Alltså att jag kan få sånt statusfall ändå, för att det var det fint, va? Det var jättefint. Ja, det var det. Måla persiennerna också, måla fönstren röda. Ja, ja, så att det verkligen blir. Så att det verkligen blir. Det ser ju underbart ut. Tycker du? Jaha, vad tycker du? Det var rött. Ja, det är jävla rött. Och det är jävla rött, ja. Men det är blövask i Simon. Så har du bara det som vaktar här så ingen kommer och tjuvkikar. Ja, nu ska vi göra lite fint i optimal. Det ser ut som en konstig tjuv som går runt och bara... Bara ta lite random. Här är ju Olle Olsson Hagalund. Är det sant? Såliga Olle.
Ganska typisk Olle Olsson, Hagalund. Här har vi, det här vet inte fan vad det är. Här är också någon skit, också något tryck. Vem det är. Den är ju härlig, den är ju mest opiumkompatibel. Ja, jag tror att det finns för färgerna. Ja. Går åt helvete nu? Jo. Fan då, jag har ju fått måla om allt. Ja, men vad fan. Har du fixat en liten grej? Sluta med han. Jag ser vad som händer. Men vad fint det blev med stjärnan. Ja, men nu är vi kanske klara egentligen. Ja, så att det ändå blir stabilt så kan man ju ligga keramik ovanpå det sen. Man liksom bara lade dem. Så. Jo, men det där är ju att be om att skära sig i bilen, tror jag. Ja, det tror jag med. Men så då? Ja, kanske ändå. Det här kanske är nog bättre än inget. Mm. Nej då, nej, lägg fler. Det är en bra idé. Det var en bra idé. Det är en jättebra idé. Provar Mattisson. Det blev, får man säga, ett väldigt mysigt rum väldigt snabbt. Ja, det får man säga. En matta behövs, ja. Ja, har vi en matta där inne som inte... Du kan se, jag tror Simon har slängt mycket mattor. Kom, Bastia! Hallå! Är det ölleveransen? Ja, gubbarna ska ha det. Ölen och sånt. Ja, men det är inte äckligt längre liksom. Det kan sitter den här uppsatt så här. Ja, det är den här kan vi ju ta som en matta. Alltså den färgmässigt är den guld. Den går ju filt i stolen om inte annat. Ja. Än en gång är det kittning på gång. Den här gången så har vi köpt en ny ruta som inte är för lång, nej, men för kort. Ah. Men det är ju, vad är det? Det är ju det vi säger, hellre för kort än för lång. Just det. Så vill vi ha det. Ja, men titta nu täcker det faktiskt hela. Det är bara att det är mycket kitt som kommer över. Mm. Men vi måste, ja. Nu ska vi se om... Oj! Så vill man ha det. Ja. Okej, okay, hur gör man? Gör man inte så här? Sen ska du stryka ut så professionellt med fingret. Ska jag det? Ja, titta! Mycket rimligare. Men alltså det här. Det kommer aldrig gå. Fönstret kommer trilla av. Ja, det kommer aldrig gå. Jag har bara haft en fönstret där uppe. Det har varit så kallt där uppe. Ja. Men det kommer jag inte lösa. Okej, ni har en för stor ruta. Hur har ni löst det? I källaren låg det gamla häftklamrar. Mm-hmm. Då pillar man loss en, rätar ut den in där. Och sen så kommer den ligga över så bara. Ah, det är som i en tavelram. Som i en tavelram, titta. Mm. Fast med ett stort, tungt fönster. Du börjar gnälla sig, det går inte. Och han bara, jag känner igen det här konceptet. Skillnaden är ju i en tavelram så håller man fast ett litet papper, inte en stor glasruta. Men visst. Men, hittar du nog? Nå. Nej, häftigt tyckte han. Mm. Det är det bästa vi har. Ja, men det kanske kan gå om du... Vi tar bort. Gud, vilken oväntad reaktion från Joel. Faktiskt. Det kanske kan gå. Jag tror du skulle säga, men... Men nu ska du så... Okej, du ska spika fast häftstift i ramen. Ja. Och det hoppas jag går. Vad rättar du för sak? Men det här är ett litet hull ju. Titta. Akta fingret för helvete. Sätt på dig handskar i alla fall. Då får jag se bli. Kör in den hela tummen. Ja. Så ingen spik, ingen häftstift. Det blev ingen CD. Nej. Ibland åker man förbi en lada. Okej. Mm. Som bara står. Ja. Men står ändå kvar. Det är det som lugnar mig, att man kan åka förbi någon så här gammal lada som stått sedan 1800-talet. Ja. Och hur ser de ut, menar du? Ja, men de kanske... De står ju ändå upp. Jag tror inte man behöver göra så mycket med hus. Torka det i 2 minuter och sen så kastar man upp ett. Mm. Jättebra. Är man 2 då går det snabbare. Kan ni vänta lite? För Mattis var med också. Vänta lite. Mattis ska med nu, du ska visa. Kolla det. Dr. Uggla sitter. Gud, vad fint. Du har en i taket. Det var en gång för länge sedan. Man kan inte gå. Man kan trycka på dem. Ingen problem. Oj, ja. Hur många är man här? Här är man en. Man puffar lite. Man kommer, man är i fred lite. Wow.
Och ja. Ja, men det blev väl fint, Simon. Ja, det är strålande. Tänk att jag tänkte riva den här. Nej, men tänk. Nu känns det helt sjukt. Trevligaste delen av huset. Gå in till kippen och säg hej. Tänk nu på att väggarna är våta, Simon. Väggarna är våta. Ska man läsa en bok här i sommar? Ja, det är det man ska göra. Du stänger det. Jag ska stänga. Du vill vara lite för dig själv. Vi står här utanför, Simon. Om det skulle vara något. Om det är något. Så är vi här, Simon. Han vill att du knackar hård. Ja, okay. Simon! Okej, okay, vi är här för dig! Som kors på mig. Nu gör det. Ja, det här känns ju jättefarligt. Ja, Chippen, vilken dålig idé, va? Ska jag stå här uppe också kanske? Jävlar vad farligt. Jag tycker bara det känns farligt. Nu kommer du släcka. Det blir mer och mer våldhalsigt. Säger han och håller upp kameran. Ja, men någon har sett vår sista bild. Håller han i bältet där, ja? Nej, lite i tröjan, va? Halvekomiker behövs för att måla en vägg. Det är så hårdare än så håller du i. För det är himla fel. Nu ska vi inte flytta hela ställningen, men vi vänder på ställningen. Och så närmare väggen, va? Mycket närmare väggen. Du behöver inte ställa dig på stolen direkt. Du vet det, va? Ja. Är det riv? Ja, nu river vi. Det var kort men kul. Nästa år så köper vi en egen. Vi har lite jobb kvar med huset, men vi är väl i princip helt färdiga nu, kan man säga. Bra kompis att du... Det är för våren som måste man lägga saker på rätt plats. Men den är inte löst på den gärna. Vad är det nu som ska monteras då? Jo, det är nummerskylten. Ja, men det är en liten emaljskylt då. Jättefin. Min styrfarsa har gjort det. Sten Arne Loket Torsson i Borås. Vad tycker du att det är ovanför den? Nej. Ser det bra ut från håll? Det tycker jag. Det är lite konstigt att den är utanför brevlådan liksom. Där. Där har vi det. Aj, Chippen, du kör som vanligt först. Vad har vi gjort? Hur känns det? Ja, efter förra gången vi var här så höll jag på att börja gråta nu. Förstår inte vad man gjorde så här förra gången. Jag tror vi var lite slarviga förra gången bara. Det kan vara så lätt också att man är lite duktig andra gången man gör någonting. Men man lär sig. Nej, men jag fattar inte hur duktig ni har varit. Det här var ett bättre gäng än förra gången. Men vi har inte bara byggt vägg, vi har byggt ett rum. Och vi har byggt fönster och vi har målat. Vi har gjort extremt mycket då. Och passat hund. Riskerat livet framför allt. Riskerat livet. Kanske framför allt. Så nu tycker jag vi kan säga adjö till där till Della Casa för. Adjö, ja. För allt behöver vi inte göra mer. Nej, det är helt, nu är huset helt färdigt. Ja. Nej, men ska vi inte göra något mer? Ska vi inte göra, är det slut nu på Della Casa? Ja. Ja. Blir det inte nästa år igen? Nej. Ja. Jag alltså, tror det. Jag tycker det ska fortsätta. Ja. Medan barnen med initierar så säger jag tack för visat intresse. Två säsonger Della Casa fick räcka och nu är som Joel sa, huset är färdigt. Kom hit och bo om du vill. Välkomna hit. Hittar ni inte hit, då får ni gärna titta på kartan. Lindorö. Finaste man vet. I'm not afraid.
Alla lådor, de är tomma. Här är någon servis. Åh jävlar, en gammal portfölj. Vad i helvete? Simon! Simon! Helvete. Simon! Joel!